Hej, den här helgen ska jag göra något nytt. Jag ska filma hela min helg och klippa upp det till en video. Så ja, börja på en gång. Nu är det fredag och jag ska till min kompis Linnea. Klockan är 4:30, tror jag, eller 5, jag menar. Jag ska till min kompis Linnea och ska tänka filma lite när jag är där och så. Så, ja. Jag är på väg till Linnea och jag cyklar. Jag och vi är på väg till Jonas och Hanna. Jonas och hennes morbror och så mina småkastvänner. Nu har vi läst lite Windows och lite spel. Oj, så vi ska äta. Det är fredag idag också. It's Friday. Jag är Jonas och Hanna och vi ska snart äta pizza. Yeah. Så nu har vi ätit pizza och vi åt. Hon tände mig. Jag blev blöt. Ja, men nu har vi ätit och det var jättegott. Och nu ska vi hämta oss, eller till mig. Men jag ska hem till Linnea. Och så har vi videos. Ja, så är vi springer. Ja. Hej. Det är en film. Flicka 2. The best movie ever. Och vi har väl talat sådär med mamma, så jag tänkte visa lite vad jag köpt. Läppstift från Nordic Cap. Ett till läppstift från Nordic Cap. Ett nagellack från Nordic Cap. En face brush från Isadora. Så sjukt igen. Have fun, köpt på H&M. Luktar sjukt gott. Fit Me and Shine Stick från Maybelline New York. Inom Classic Eivor 120 Vanilla. Ett lip butter från Nivea i Raspberry Rose. Nagellack från Maybelline New York, The Color Show. En foundation and blush brush. Borsta från H&M. Så sjuk igen. Två pack Läkerol. En ögonskuggspalett från Vila Diva. Hej, nu är det kväll och jag och Lukas har vårt fokusinkalas nu. Så ja, jag tänkte filma lite nere. Men det är inte pinsamt att filma. Bara, nu ska jag komma och filma lite. Men ja, men jag har fått sån här t-shirt så. Eller topp som ser ut så. Sen ett par byxor. Och sen nita här. Ja, det är med outfit och mitt smink. Väldigt vardagligt och så. Ja, om jag tänker gå ner och så här typ smygfilma lite. Ja. Vi har nyss ätit mat. Men ja. Space unicorn, it's a holiday. Sparkles, hugs and moonbeams forever. Joy to the astro and
från då. Jag tar inte ljuset tänd eftersom det är så ljus. Yankee Candle och ja. Hej jag. Yankee Candle. Det luktar så sjukt gott. Älskar doftljus. Men ja. Men alltså, som sagt då, jag filmar mer sen när vi är efter det och så. Jag kan filma lite mer sen. Ja, nu öppnar jag paket eller någonting. Se. Ja. Ses. Det är väldigt bra. Nej. Det är mycket. Det var alla sina kläder på gymnasiet. Ja, nu har vi haft kalas. Det är jättekul, fixa presenter och ja, det är jättekul. Nu ska jag sova klockan 11:30. Eller klockan typ 10:30 nu, men ja. Jag är astrött. Kan vi se. Men ja. Ses imorgon. Ja. Hallå. God morgon. Nu är det söndag. Och jag har precis vaknat. Så då får jag se lite konstigt för jag har vaknat med. Ja. Idag ska jag släcka den igen. Så jag går runt sjön. Alltså inte med hela släkten, men några. Vissa. Jag ska typ upp och äta. Sminka mig lite. Sånt nu. Och ja, vi ses. Ja, nu ska vi gå ut och gå. Så går runt sjön. Jag trodde vi såg om släkten, men jag ska bara komma med min familj. Men jag gillade ett sånt, så... Ja. Han har varit väldigt riktigt. Det kanske var en helt ny energi på en gång. Håll det här ju mycket, mycket. Det är bättre då. Vad jävlar du. Vill du verkligen ha den kaven, Mikael? Nu är det måndag och jag kunde inte filma igår för att jag var jättetrött. Vi duschade och sen åt vi och sen tittade upp det och sen så liksom jag la mig liksom. Men jag kunde inte åka till skolan för att jag hade feber och väldigt mycket huvudvärk och ont i magen och illamående. Ja, så jag gick inte till skolan idag. Men ja, så hoppas ni gillar den här helgvideon, så ses vi nästa video. Hej då!